Oj, nu kommer ännu fler där borta. Titta, vad du... Ser du, de bråkar lite. Okej. Pappa, hjälp mig. Kort. Här är det. Tack. Kom. Det är så fel. Jag ska ge dig. Ta lite. Pappa, kan du hjälpa mig? Ja. Pappa, hjälp mig. Släng bort det. Släng mig hit bort. Släng dig hit bort. Släng så de ser. Släng det. Pappa, de är lite svåra. Det är inte så roligt. Släng bort det här. Och släng bort den där rummet innan. Nej. Oj. Jag råkar lämna all mat där. Kom, gå bara därifrån. Gå bara därifrån. Gå bara raka vägen. Men det var inte sant. Jag ska gå här. Redan dig. Kolla på dem. Där sitter de. Kom, ska du gå och kämpa med dem? Ibland blir jag lite rysta mot varandra.